visste redan när jag gick på dagis vad jag skulle bli. Det är ju pappa och jag alltid hållit på och farfar. Och han har inte tänkt i något mycket andra barn. Jag var i alla lov och alla helger och all ledig tid. Jag har varit i skogen alltid från det jag var så länge jag minns. Jag vet hela tiden vad jag ska bli och jag har sagt att det där behöver jag inte för jag ska bli renskötare. Jag heter Henrik Andersson och jag är född och uppväxt i Polkem som ligger mellan Gällivare och Boden. De mesta filmer och sånt som finns om samer är ju om fjällsamer som är i fjällen på sommarhalvåret, sommaren och hösten och bara kommer ner i skogslandet på vintern. Men vi är ju här nere med alla dess bekymmer och befolkningar och det året om så vi har ju lite andra problem än vad de har kanske. Jag är näst yngst tror jag i hela samebyn. Och jag har varit yngst i många, många år. Och nu har ju brorsan börjat så då är han yngst. Men annars så... Det finns som inga yngre i våran sameby utan... Det är de flesta är 50 plus och de allra flesta är kring 75-80. Jag går min egen väg och det vet alla att jag inte så brydd om vad andra tycker och tänker. Utan jag går min egen väg och jag är alltid kärringen mot strömmen. Jag gör som jag har tänkt och... Kommer jag på en idé så genomför jag den. Nu har jag startat ett projekt som heter Flackaberg sameläge kallas det. Jag börjar från 15 maj 2012 och kommer leva ett helt år med renarna och bo i kåter. Det är ett 20-tal fasta kåter jag kommer bo i efter hur renarna flyttar. Utöver det har jag mobila kåter om det blir fara på till exempel en renskiljning eller någonting eller att jag måste fara och göra några grejer så. Har jag tygkåter som jag kommer sätta upp för provisoriskt boende. Problemen blir ju med det moderna samhället, med möten, med samråd, med alla möjliga olika, att man måste. Jag har hållit på med det i vinter och göra en del tamrenar som jag ska ha till både packdjur och dragdjur. Jag ska ju kunna färdas mellan de olika boplatser mellan kåterna kommer jag färdas med körrenar. Jag ska försöka att leva så som på gamla tider så mycket som är möjligt. Det var inte förra året eller förra i höst, början på vintern. Men han bara pratade lite så här, eller jag bara råkade höra det i något telefonsamtal att han tänkte det. Jaha du, ska du det ungefär? Jaha, då gör vi väl så då, sa jag. För att det ska vara möjligt att inte använda bil så har jag ju GPS-pejlare på fjällrenarna. GPS-renar. 1 system som vi har upprättat. Otroligt bra. Vänta nu, ta nu lite. Nu hamnar vi ju åt helvete. Positionsdatabasen. Renars identifierade viktiga områden. Hämta positionerna. Det närmaste året ska jag leva med renarna i kåta under ett år
och försöka göra allt så gammalt som möjligt med den nyaste tekniken. Jag kommer inte använda mig av fyrhjulingar och skotrar, utan jag kommer skidra och gå. Mm. Och du gör det här ensam. Tror du att det kommer att fungera när du är ensam? Allting blir mycket svårare när man är ensam. Förut var hela familjen med och de har ju många familjer kanske bredvid varann också. Så det är mycket som är, blir svårare. Mm. Det är ju 2012 nu. Är det rätt väg att gå det här? Eller finns det några andra sätt? Nej, det är ju rätt väg. Men det är ju, det var ju en svår fråga om det är rätt väg. Men det är ju... Någonting måste ju göras, alltså allting blir bara sämre för oss samer, alltså allting, alla utbyggnader, allting tar ju från våra marker och det blir sämre och sämre och något måste man göra för att vända det. Och om jag kan göra någonting som en steg, en bit på vägen så är det jäkligt bra. Vad säger andra i samebyn om det här och andra folk? Har du fått några reaktioner? Ja, halva samebyn vet väl inte om det här projektet, det är ju mitt eget projekt och inte jag. Tack så mycket om det, utan jag kör mitt eget race och de får väl se i sommar när jag bor i Kåtan så får de väl upptäcka att det har hänt någonting. Annars så, de i min grupp är ju, tycker väl det är lite spännande, men de skulle då inte vilja vara med på det tror jag, utan de, vi får väl se om de kanske flyttar ut i sommar. Vi får se vad som händer, kanske man är en pionjär i det här, kanske alla bor nästa år i skogen. Inom snar framtid nu så kommer aktieutdelningen. det är ju utdelning efter hur du har satsat, hur det har gått på vintern. Då får man ju resultat sen på, om du inte har otur med rovdjuren så ska du få, om du har bra renar, ett bra resultat på våren. Jag fick idag vetskap om 4 björnar som... Så jag skyndade mig från kåtan, for och lämna härken hemma i hagen och for hit. Jag tog skoten, for hit och jag körde en stor ring runt och ringde länsstyrelsens skyddsjakt, ett skyddsjaktärende om avlivning av björnarna för att de är på väg in i kalvningslandet vårat nu. Och nu sitter jag och väntar på länsstyrelsens personal som ska komma och göra fältsyn och se skadebild och det. Men tiden är ju knapp efter att snön håller på att fara bort så jag förväntar mig ett snabbt skyddsjaktärende, annars kommer det inte bli något. Men med deras system så tror jag ju att det ändå inte blir något, utan det kommer att schabbla bort det. Vi har inte fått beviljat skyddsjakt från helikopter någonsin, vad jag vet i samebyns historia. Det är ju säkert på morgonen när man varit där och kanske igår kväll att det sjönk så lite, det har ni tina bort det. För det går inte spåra, men de kommer från Grönträdskoller. Jag tror de flesta har blivit överraskade över hur mycket renkalvar som björnarna faktiskt dräper. Det finns ju inga riktiga studier av det här egentligen någonstans i världen. Så det var svårt att veta vad man skulle förvänta sig. Utan det vi hade att gå på, det var ju renskötarnas egen beskrivning av vad de har upplevt tidigare. Och det verkar väl som att den beskrivningen har legat bra nära den verklighet som vi kan dokumentera då i det här forskningsprojektet. Bilden nu där man lagt från Odja, det var 4 benknoser de hittade, fast de visste exakt vart positionen är från kalven. Så men hur ska man hitta en skadebild om du hittar 4 knoser, vet du inte exakt vart det är, hur ska du hitta den på barbacken? Nej, det är ju om man hittar attacker nu på snön egentligen. Ja, men på snön. För sen på sommaren har du inte en... Nej, men det är det jag menar, alltså det är skyddsjakt. Det är ju helt värdelöst. Vi har ingen rätt att försvara vår egendom nu mer. Paragraf 28 är ju inte så lätt att följa här i skogen. Nej. Men det är ju om du har det i häng. Då kan du ju så säga. Ja, men vi ska inte ha renarna i häng. Vi ska de lösa i skogen och det ska inte behöva vara en massa jävla rovdjur just vart det är viktigaste områden. Jag kostar på nu renarna hur mycket som helst i vinter för att de ska överleva för det var dåligt. Och då vill man inte att det ska bli uppätet där man har satsat. Nej, det är ju konflikt. Det är ju bara inse det. Jo, men det är ju att björnstammen har blivit åt helvete för stor. Det är ju det som är fel. Ingen vet ju hur stor björnstammen är idag. Det finns ju ingen. Nej, det är ju lite grova uppskattningar. Ja, duktigt grova. De skriver att det finns ingen föryngring i Gällivare skogsskred för 3 år sedan tror jag.
Jag tittar här bara om de har dräpt där inne nu. Vi kan gå, vi får upp och titta på dem. Vi kan ju gå nu dit, där uppe går det ju gå. Ja, det är, så bak, det är nästan enklast att bakspåra lite grann och se vad... Om man tittar på det nuvarande ersättningssystemet för björn så är ju det arealbaserat. Så att till ytan små samebyar får mindre ersättning för björnskador och till ytan stora får mer ersättning oavsett antal björnar eller hur markerna ser ut. Och det har ju gynnat och gynnar fortfarande fjällsamebyarna, för de är ganska stora till ytan. De har relativt få björnar i fjällen om man jämför med tätheten i skogslandet. I fjällsamebyar så är det lättare att freda kalvningslandet. Eftersom terrängen är öppen, man kan sitta och kikarspana och kommer det björn så har man oftast snöföre. Så man kan driva bort björnarna med skoter eller med helikopter. Eller om man ska verkställa skyddsjakt så kan man göra det också med hjälp av skoter eller helikopter. I skogslandet så är björntätheten ofta högre och det är oftast barmark under kalvningsperioden. Det är helt uppenbart att björnpredationen på renkalvar har en stor effekt på det möjliga slaktuttaget i renjorden och sannolikt på hela renskötseln i det här området. Det vi har kunnat konstatera under de här årens studie är att den verkliga ersättningsnivån där den borde ligga för de här skogssamebyarna, Utsja och Gällivare skog som vi har studerat, den är ju mer än 10 gånger högre än den nuvarande ersättningsnivån som samebyarna får när det gäller åtminstone björnpredationen. Den honan borta i Utsja, den har tagit 12 kalvar sista dygnet. Och det är ju... Ja, du kan tänka ut själv det. Det är hemskt. Se då hur renjorden blir uppäten. En efter en efter en efter en minskar det. Av det jobb och slit hela vintern. Alltså det, de mår ju hemskt psykiskt dåligt. De som tittar upp det här björnpredationen. Alltså du ska vara stark i psyke för att stå ut och se på. För det är inga roliga grejer att se på. Många ställen så är det oftast en kalv, men då vissa ställen då är det ju kalv och vajer den har dräpt. Och då är det ju de här vajerna som är mest tar hand om sin kalv och försöker försvara den. Då ryker vajern också, så då förlorar man ju ännu värre. Och de här honorna med fjolårsungar och de som börjar bli 3 år, alltså de här halvväxta ungarna, de är de värsta marodörerna visar ju forskningen. De dräper otroliga mängder med kalv. För de håller på att lära upp då ungarna att dräpa. Ungarna tar väl en del själv. Jag menar en nyfödd kalv, den slipper ingenstans. Den står ju bara och väntar på att bli uppäten i princip. Alltså det är ju... De har ju ingen förstånd, de kan ju inte springa. Och nå. Helst i den här snön som är nu, ett sånt här år, då har ju kalven inte en möjlighet. Den är ju barfläcken. Alltså vart den går från barfläcken, så är den död. Och så tar det 3 tuggor så är den uppäten, för det är ju inte mycket kött i en ren kalv. Den är ju väger kanske bara 3 kilo eller något. Så när den har slukat den tar ju bara några sekunder. Och helst om de är en hel familj, att de är många, då, jag menar, det blir ju ingenting. Ska du dela, det är ju som att vi äter en köttbulle var, vi är ju lika hungriga fast vi har ätit färdigt. Vi förstår ju att våra djur, det vi föder upp, är bytesdjur åt andra. Men det måste ju finnas en gräns någonstans vad som är rimligt. Och just nu så i våran by så är det inte på en rimlig nivå, utan nu i år hade jag 43,7% med kalv åt vajerna. Och normalt ska det ligga på 90% ungefär före slakt. Hararna är vita till och med nu. Det var en hare sprang över vägen. Det var en vit hare igen. De har inte ens bytt pälsen och det är 18 maj idag.
maj är kalvningsmånaden. Det är ju kalvning och så ska vi nu försöka fixa kalvmärkningsagorna. För i juni, mitten av juni börjar med kalvmärkningen. Så allt ska vara förberett inför kalvmärkningen nu. Så fixa ved och fixa till kåter och sånt. Och fixa hagar och försöka hålla koll så inte alltså rovdjuren äter upp alla kalvar. Det är vad som händer under den här månaden. Man blir tårögd när man ser sånt där. Det ser för jävligt ut, i enorma körskador. Och nu kommer de ännu markbereda på det här, så det kommer se ännu jävligare ut till nästa år. Då kommer markberedningsmaskiner att köra på det här än. Man blir så less. Det finns inga skogar kvar. De tar ju allt som är kvar. Allt som är lite äldre skogar tar de bort. Allt idag i princip är växande skogar. De säger ju själv också att de ska hugga allt som inte är reservat. Jag tror det var 4 GPS-positioneringar vi hade i Konkorta skog på 10 000 träffar. 10 000 GPS-positioner och 4 fanns i Konkorta bestånden. Så det är ju 0,0 någonting procent som rena allt går igenom en sån här skog. Och det är ofta att de följer någon skogsbilvägen, någonting som går igenom, för de slipper inte igenom. Och de är för rädda, för rovdjuren ligger och lurar i Konkortan på dem. Så rena vill ju helst inte alls gå igenom, utan de passerar ju bara i värsta nödfall, annars går de ju runt dem. Så det förstör ju, det på våra marker är det tusentals hektar med Konkorta skog som är helt oanvändbar för oss. Vi kan inte passera den, vi har fått flytta anläggningar på grund av att det planteras Konkorta nära anläggningarna. Det är ju massor med bekymmer för oss som skogsbolagen har ställt till med. Utan att vi har ju ingen kompensation eller någonting för att vi får flytta anläggningar och det, utan det är ju bara vi får ju stå för de kostnaderna, fast det är de som har planterat det skit hit. En ny kvist tar över och blir ny topp, så att de som dör inte, de ser bara ut som risbuskar. Och det finns ju inget skogsbolagen har ingen nytta av de här heller, för det finns ju inga aggregat som kan klippa såna här skogar. Det är ju, den går ju inte in i frisen ens. Du ska ha en duktig stor fristugg för att få in dem här i. Det är ju, det finns ju bättre exemplar också som man bara krokar. Om man ser den här, den är ju bara 2 toppar. Det är en kvist som har blivit topp och sen är den ju krokig. Men det finns ju inga stammar som är sågbart virke. Kanske det finns på 1000 träd ett par som är sågbart, men resten är bara, det är ju så dålig kvalitet. Här är ju sådana som har blivit tryckt ner för att de har dåligt rotsystem. Det här är de här med dåliga rötter. Då trycker det ner dem så de lägger sig så här. Så snön, när det är mycket snö, eftersom att det var en så stort kvistverk så fastnar så mycket snö i kvistarna. Och då, sen trycks de ner av snötyngden på vintern, när det är som mest snö. Här är nästa, här har toppen gått av. Den har varit i vinter. Där har toppen gått av. Här är en med klyka i toppen. Om vi skulle slå en provyta här på 10x10 meter, för det. Den här är bäst och ändå har en dubbeltopp. Det är grova träd som har gått av. De är ju 20 cm i diameter nästan. Här ser man nu hur rötterna, då går en rot bara rakt ner sådär. För det blir som en klump. Roten är inte bara sprida rötterna direkt när den är planterad, utan det har gått bara rätt ner och så är en ditåt. På en hektar hittar de kanske 10 träd som är till någonting, men det är ju inget mer. Alltså det är helt värdelöst. Den här är helt olaglig, den här skogen, mot skogsvårdslagen. Men det är ju någon som ska sitta och ides anmäla och grejsa mot dem. Det är för kort räm. Nu
Nu far jag. Hej då. Allt som är bolagsmark efter hela vägen, det är ungefär 1,5 mil från Granträsk och hit, så har jag inte sett, inte tillstymmelse till gammelskog någonstans. Bara kalhyggen, kalhyggen och yngre skogar som är snart i gallringsålder. Men mest är det kalhyggen. Och nu är vi på Dockasberge. Jag har gått genom det Sveas marken när vi kom in på SCA mark här. Och här är också bara kalhyggen. Så det hjälper inte om det är SCA eller Svea skog, utan det är kalhyggen överallt. Och när man tittar, det ser ju bedrövligt ut på vyen, alltså det är ju bara kala ytor. Det finns ju, de hugger ut alla skogar för oss. Bara den här elledningen har samebyn förlorat minst 400 hektar skog på, bara genom kraftledningen här, vad den tar upp, för den är ungefär 50 meter bred och jag tror den är 8 mil lång genom samebyn. Så 400 hektar skog är endast bara där som är borta. Man blir ganska bedrövad när man går så här, för det är inte så länge sedan, jag kommer ihåg när det här, de här områdena här var, det var fullt tallskog här när jag var liten. Jättefint att gå eller Dockasberge här. Och nu, det finns ju, det är ju hugget alla, hela berget är hugget, det finns ingen skog kvar. Hela den här söränden ner mot Dockasälven är hugget nu i vinter och förra vintern. Förra vintern högg de här en bit och så i vintern, nu när vi kom här en dag, fick jag ju se att då var det hugget där också. Så det här. Och hela norra änden är hugget, så det finns ingen gammal skog alls på hela Dockasberg. Det är hugget allting och det här är ett jättefint berg var det alltid. Här ska vi nu ta och repa hagen sen, så att vi kan ta in renarna. Renarna är just söder de här. Senaste veckan när jag väntar på väder. Det har varit regnigt och surt och jävligt. Men nu gör vi en storartad insats för att repa för några år framåt den. Eventuellt så kommer jag ändå timra upp den i höst bättre. Vi får se vad som händer, hur mycket tid man har. Men planen är att restaurera den här hagen, men det ska ju finnas medel till det. Den är inte med i mitt projekt, men jag kanske ändå bygger om den. Men den är ju jävligt gammal hagen här. Jag vet inte när den sista repade. Vi har ju knallat repa den bara provisoriskt hela tiden. Det är faktiskt ganska skönt här, det är inte så många bilar. En motorcykel har passerat i Dockasbergkojan. Nej, i kåtan menar jag. En motorcykel har passerat i veckan. Nu hörs då skällorna här, så nu är de nära. De vill in i hagen. Gör vi rök nu så kommer de. Det är lite halvdåligt med kalv. Det är mycket vajer som är utan kalv. Men det har varit en dålig vinter också, så är det mycket rovdjur. Men det är ju lite grann i alla fall. Vi får ju ovässa kniven lite grann i alla fall. Man ska liksom ha dem och så liksom har man upp dem. Och så är man upp renar. Så länge jag har varit vuxen så har jag firat midsommar alltid i en renhage. Och det är midsommarmorgon nu. Midsommaraftonsmorgon. Så det är perfekt att tillbringa i renhagen. Det kan inte bli så mycket bättre. Märka några kalvar och några kalvgrymt. Vi är en av fyra grupper
i Gällivare skogssameby. Jag och min bror och min kusin. Om vi har tur kommer någon till. Det blir ju några till alltid. Ibland kan vi vara 5 stycken och ibland är vi 4 och ibland mestadels är vi 3. Förra generationen då var de 7-8 på kallmärkningen. Alltid. Så vi är hälften med personal på lika stora marker nu. Hämta vatten, jag har 3 påsar där. Du och Tina dricker ju. Man är omständiga. Men om du har med dig pejl så har du bara fått byta. Jo, jag pejlar det. Jo, men skruvbatten skruvar mig sen. Vad är den där grejen, flurpen där? Flurpen i påsen. Det där är en sån där flurp. Den kan du ta fram färdigt. Hoppas det där året är färdigt. Jag hoppar direkt på maskin, för nu är det då helt värdelöst. Man känner ju hur värdelös man är. Alltså det går inte jämföra alls. Det är inte för skoj skulle vi ha börjat med den här maskinen. Man är ju fruktansvärt mycket mer effektiv med maskin än vad du är med att gå. Jag hinner ingenstans heller. Där de kör på 20 minuter tar ju mig för fan 3 timmar att gå. Minst. Och så är man blöt hela tiden också. Det är det som är jävliga. En maskin blir man ju aldrig blöt. Vi diskuterar ju som aldrig vart vi ska fara och det, utan det är ju vart renarna är. Och så den som är, då får någon på något ställe och någon annan på något annat ställe. Vi träffas ju aldrig och hör av oss direkt vart någon ska fara, utan det blir som vart ingen annan har farit, då får någon annan dit. Och det är svårt att säga, men jag och Magnus, vi talar aldrig i telefon eller i radion någonsin när vi tar in renar. Vi vet vart, vi träffar ju varann lik, för renarna går ihop på vissa ställen och träffas man ju och väntar på varann. Man vet som känner av. Det går inte att förklara med ord, det är telepati eller vad fan det heter, det är något sånt där. Någonting är det, man vet vart den andra far. När solen börjar värma, då hör du inte skällorna, kanske 200-300 meter hör du dem max. För det blåser alltid på dagen. Det är därför vi är igång på natten, för att vi ska höra dem bra. Så lätt sova, för det kommer turister. Jag har skrämt ihjäl 2 turistgrupper i alla fall när jag ligger och sover idag där inne. Det kom några ungar och tyckte det var så fint, och så öppnade de dörren till sovrummet och skrek de. Jag ringde redan i våras åt dem. Då ringde upp nu att de ville komma, och då får de komma och så ska vi testa hur det funkar att driva med paramotor. För det är ju kanske en framtidens grej för att spara på kroppen och det. Så du slipper stötar och smällar, så är du uppe i luften. Och du ser ju på ett helt annat sätt. Så ju mindre folk det blir, så måste man hitta andra alternativ. Helikopter vi testade i fjol, men det är så jävla dyrt. Men paramotor kan vara en grej som är, den är relativt billig. Och nu får vi utvärdera det under natten. Se. Ena motorn startade inte, och andra var det haveri på så han störtade, så det var inte så där riktigt enligt planen kanske. Nej, det tror jag inte på, att istället för motorfordon använda paramotor, det tror jag inte. För att det går att driva till viss del, och det går att speja av området, det är jävligt effektivt.
För det går så fort att flyga och du ser hela tiden allting. Men till själva drivningen tror jag inte. För du har ingen koll på vart renarna är om du inte har någon som är på backen. Nu ska vi förklara via en radio, det är inte så lätt. Utan när man sitter i en helikopter pekar man ju bara att far dit och ta det lugnt nu. Att det blir som en helt annan grej när man ser samma saker som chauffören ser. Hur ska han kunna förklara till oss vilken myra det är på? Och hur ska vi kunna förklara vart han ska när vi inte vet vilken myra han är på? Med att hålla skärmen liksom torr och jag vet inte allt det där. Om det är mycket man måste hålla ordning med då tror jag inte funkar. Mm. Tänk om man ska torka den till exempel och så lägger han typ i elden och så oj det brände hål i den hoppsan eller nej men du vet så här. Transporterna som är det svåraste med det här att leva som ja. Eller vad är det som? Jo, alltså det är ju transporter och moderna samhälle är ju samma nu när vi ska flytta ner renarna på vinterbeten. Då har vi både järnvägen och E4 med dubbla järnvägsstängsel. Det fanns ju inte för. Men det är mycket andra grejer som kommer som förstör så att det inte går att göra som gammalt. Men här har ju Överkalix kommun planerat vindkrafts, eller tillåter vindkraftspark. Och här har Bodens kommun har på att titta för vindkraftspark. Och här
Och det gäller vad det kommer in på att titta på vindkraftsparketableringar. Så vi har precis ett kommunhörn med tre olika kommuner och där vill alla placera vindkraften. Och kommer en park, då kommer ju säkert alla parker, för då bygger de ut infrastruktur och allt möjligt. Så vi är ju livrädda vad som ska hända nu för oss framöver. Ja, men alltså de menar om att ja, men då måste vi kunna sätta upp vindsnurror där på era marker. Mm. Ni får ju likt i fjälls på sommaren. Åh oh, nej. Ja, men alltså då kommer de och ska in på våra marker och sen är de inte ens påläst. Jag var så ond där så jag skulle explodera. Jag sa det åt henne, jag var ju... Ja, men alltså man förstår ju... Men herregud vad pinsamt. Ja, men först. Och så var hon någon chef, alltså hon var ju någon högre än den kvinna. Och så... låtsas de, fan, då kan de ingenting om våra UV, någonting tagit reda på. Nej, hon menar, ni kan ju bara fara på sidan ja. Med någon, när ni flyttar förbi. Och så att, liksom, det är mitt i området, vi far aldrig någonstans att, härifrån liksom. Vindsnurrarna tar ju inte så stor plats, de står ju bara där, de är inte stora. Nej, men just runt omkring då, allt annat, och vägar och ställverk och... Precis. Jenny på SSR sa att det var en 5 kilometer var området. Där man testar någonstans 5 kilometer var störningsområde från runt varje snurra. Mm. Då när det blir flera, det blir som ytterkant, måste man ju räkna 5 kilometer ut. Och då är det i princip hela vårt sommarland. Om man räknar både kalvnings- och sommarland. Alltså vi kommer ju upp på våren dit och så är vi där ända till i september ungefär. Du säger det med ILO också. Jag hade några colombianska, det kom från Colombia. Till och med de hade skrivit under. Ja, det är ett fattigt jävla land. Ja. Och så Sverige som ska vara som rikt och vara lite låtsas att svara. Och kritisera andra. Ja. De sköter deras utsprung. Ja. Jag försöker inte påtvinga någonting. Utan att han får ta det som det kommer. Alltså jag har aldrig försökt sagt att han måste med eller någonting. Utan han får ju som välja själv. Han börjar nu lite mer och mer vilja vara med. Så jag börjar se en ljusning i tunneln att han kanske börjar. Hon är också med och är mer intresserad än pojken. Men det är ju att hon är för liten ännu. Det har inte varit någon kvinnlig renskötare. Mm. Vad jag vet i den här samebyn ännu. Av de 5 barn som det finns hos de aktiva så är 4 av dem flickor. Och det har varit i regel svårare för flickorna att börja. Så. Det är ju en sak som jag önskar att mina barn skulle tala, få lära sig nu medan de är relativt små. Och få lära sig samiska som en del i deras, det är ju deras historia och deras kultur. Alltså det är ju, de har ju... Jag kan ju inte lära ut dem eftersom att jag inte talar flytande samiska, så kan jag inte lära ut dem. Jag kan lära dem något ord här och där, men jag menar, det blir så mycket luckor. För jag har ju själv så mycket luckor, så jag kan ju som inte själv lära dem, utan det är ju... Det måste någon annan göra, och jag har försökt med skolan och med rektorer och det och diskutera. I lagen står det att vi ska ha rätt, att våra barn ska ha rätt i deras modersmål, men deras modersmål är ju inte samiska eftersom att jag inte har fått ta det som modersmål. Och min far har inte fått ta det. Och min farfar fick stryk när han talade. Staten har ju tagit språk ifrån oss. Så då vet jag inte om det, om man måste kosta på själv sen för att få det tillbaka, eller om det är staten som måste inse att de har gjort ett fel när de har förbjudit barnen att tala samiska och lära sig samiska. Så då tycker jag att det är kanske deras ekonomiska ansvar att ge oss igen språket. Lite utanför, det ser man ju på skolan, det håller man ju på att tracka på en redan när man börjar skolan, att jävla lappjävla. Men det gäller ju vad man är för person också. Jag har aldrig varit så brydd, folk kommer att säga jävlar, lappjävlar och renjävlar överallt, men vad fan, vi var ju före alla andra så. Bor du här eller?
en kåpa bor jag. Kan man åka bil dit? Ja. Ja. Skulle du vara intresserad av att skaffa något CV-kort? Nej. Men är det du som bor där på fotbollsplan? Nej, nej. Alltså jag bor ju där i pyramid. Ja, men det finns ju en kåta där. Nej, men jag är riktigt kåt. Hur många som bor där då? Jag. Själv? Ja. Den enda normaliserade stenskötaren i Sverige. Det är fan coolt. Det är lite häftigt. Kolla där på något. Var det en tå och sånt? Va? Var det en tå och sånt? Nej. Ja, fan. Han bor ju på åtta. Ja, men man kan ha en tå. Vad tittar på det till? I början av kalvmärken fanns ju knappt några mygg, men sen kom de ju, och då kom de ju. Och arga de var, de har bitit så fort de har satt sig ner, de har som inte tvekat något i år. Så det är en sak man kommer ihåg från den här sommaren, det är ju myggen som har varit. Jag har smått med två gånger i år, och det är många år sedan jag har smått med sist. Inte en fiskjävel pickar. Inte ens en mört. Alla gubbar har konflikt med mig för att jag har mina egna idéer och driver efter hur jag tänker. Men jag är mer företagare, de är som mer renskötare och jag är mer företagare. Och jag tänker mer, kanske lite mer egoistiskt och lite mer, alltså hur ska företaget funka bäst? Förr har han bara sköt renan åt gubbarna och aldrig sagt nå. Gubbarna kommer bestämt i hagar och det. Vad fan ska jag vara i skogen och jobba och sen ska någon annan bestämma över mig sen? Nej, fy fan. Då kan de ju ta sina renar och ta hand om dem själv. Det har jag sagt åt dem. Då blir de sur åt mig. Det är samma med vi behöver en hage. Då bygger vi den dit, säger jag. Dit jag står fjäska på någon gubbe. Att de ska komma och bygga någon hage, utan då gör jag ju det själv istället. Just när de går i pension är värsta åldern för, alltså för renskit. För då orkar de som inte, men kan de veta allt. Sen när de blir så de inte orkar, då som ger de ju upp och tänker att ja, men jag kan ju lika inte göra det själv. Så det är ju som, det är bara gilla läge och då funkar det ju bra. Det är aldrig när man gör någonting som alla uppskattar. Gör man ingenting, då uppskattar alla det, för då gör man ju ingenting. Då kan man ju inte göra något fel. Men när man gör något så är det alltid något man gör fel. Här är ju fräken och vattenklöver. Det är ju renarnas favoritmat. Vad som finns på den här myran. Alltså det är bra grejer. Det här gräset, starren, den är de ju inte så jättenoga, men det är ju det här som de är ute efter och det gynnas. När vi slår ner gräset så gynnas de här arterna också. För att det blir mer och mer, men fast det är ganska torr myr där så det är fullt i vattuklöver och även kommer mer och mer fräken. Det är ju som en lugn månad augusti i själva renskötseln. Det är nu man ska försöka se till att hinna göra allt färdigt inför. För sen är det ganska gett resten av hösten och vintern. Så här har gamla skogen sett ut förut runt här på våra marker. Och det är fullt med hänglav och
Så fort det kom en liten blåst då hade ju renarna mat hur mycket som helst. Nu är det ju markberedt på backen och planterat konkorter och annat jävla skräp. Så vi har ju mistat hälften av vårt bete i princip har vi ju mistat genom att skogen är hugget bort. Andra halvan, det är ju marklaven och den betas ju dubbelt så hårt nu eftersom att den inte rena betar marklaven hela vintern nu. Förut så var det ju, då betas ju hänglaven också. Så nu blir det hårdare betestryck på det vi har kvar. Så det är ju plus att den arealen försvinner också med gödslingar, med markberedningar, med olika ingrepp som förstör vägar. Allt som blir ju till det sämre, det blir ju aldrig till det bättre. Minskar hela tiden utan vi kan beta med renarna. Här är ju hänglav som är, det här äter ju renarna. De äter de här lavarna också. Och det här. Vad de nu heter alla i en annan femma, men det här är ju så här mycket vi kanske en kalv behöver på nästan på en hel dag på vintern. De behöver inte mer, bara de får i sig lite grann. De säger ju en hand räcker för en kalv att leva på en vinterdag. Sen är det här stället kanske inte så jättebra för då bor det alltid lodjur här i berget. Så. Det är ett riktigt lodjursberg vi är i nu. Som är. De renar som brukar vara här brukar inte överleva till våren ändå. Så. Du hängde på de här små träden och på kvistarna som är unga träd. Så det är alldeles fullt med plantor, börjar bli hängda av överallt här. Och det är ju för att den stora skogen är så nära. Så det sprider sig på såna här små träd. Går in en vanlig plantering vart alla lika gamla. Då ser du inte det här. Myggen har försvunnit nu för i år. Men nu är svidon kommit istället, de små jävlar som får överallt. Och de är ju mer irriterade nästan än myggen. Men det får gå det också, inte det går inte att göra något. Sådär. Det är en jävla ohyra de. De kryper in överallt, hur man än stänger. Och, fast man ligger inne i sovsäcken och som har dragit över den där grejen över huvudet och har jackan på. Så ändå kommer de satan kryper in överallt. Jag tror de kryper igenom blixtlåset på sovsäcken. Ja, det känns det som det. Det här är ju renarnas favorit nu i den här årstiden. Där äter de ju nu så mycket de kommer åt. Det här äter de springer, om de känner på 5-10 meter känner de svamplukten. Och då springer de jävla full karriär dit. Så det här är nu vad de äter sig feta på. Det kom några thailändare där och då gick jag och surrade med dem. Och då bjöd de på svamp där de stekte på. Och de gick det att äta, inte var det dåligt. I natt var det oerhört regn. Det kom kanske 30-40 millimeter säkert. Det blåste in från alla håll så jag tog sovsäcken och gick till bilen och la mig i bilen. Det regnade alltså och så kom det som forsa in i kåtan också. Ja, det var helt fruktansvärt. Men det är nog fuktigt i bilen också så det var ju så jävla eländigt i natt. Ja, det här är den nätet hoppas man att det inte blir något fler. Bara det är torrt i ingen fall, men det är så jävla blött och fuktigt och det har ju som rått allting, hur mycket man än eldar. När det blir det fuktiga höstvädret, det är ju bara som sommarväder lite sista veckorna. Men nu när det blir det här sura,
jävla pissvädret. Då går renarna ihop på hösten när det börjar vara rätt datum också. Nu är vi snart i september. Och nu börjar de har varit isär ett par veckor, men nu börjar de gå ihop. Vi har ju börjat återgå lite till slakt för att det är lite kulare. Alltså vi har inte slaktat så mycket kalv nu sista tiden, men då dör det ju istället. Så frågan är vad som är mest lämpligt. Det är ju några få byar som håller på med sarvslakt, det är ju inte många byar som håller på. Utan huvudsaken är ju kalvslakt. Slakterien ska jag tro köper in 80-85% med kalv. Jag tycker den är värdelös, jag äter inte en kalv själv. För det är så leversmak i kött, alltså det, fibrerna är för små. Det har inte blivit, jag tycker det är bättre med vuxen ren att äta. Och så är det så magert kött. Om man slaktar en sarv så är det ju, då behöver du inte sätta smör i stekpanna i alla fall. En sarvan är mer värdefull på hösten. Det är då de ger någonting, annars är de då värdelös. Helst på vintern och våren är de helt värdelösa när man ska flytta. För då har de jävla gått sidan och bänglar och jävlas hela tiden. Så där finns det inget mer värdelöst. Det enda de är bra är på hösten. För 20 år sedan så var de ju hunsade, de som slaktade en kalv. Nu idag så är det ju alla som slaktar i princip. Men då ska man inte sova där bredvid, för vajerna springer och grymtar. Ett dygn springer och grymtar runt hagen bak i kalven, två dygn ibland. Man ska då fortfarande därifrån om det slaktas kalvar. Springer vajerna och letar kalven där flera dagar. Det är grymt. Inte i natten före, jag var helt säker att jag skulle dö. Men du dog inte, du överlevde. Nej, men nu är det ju nätt och jämt. Går det bra så är det som annat, för då kommer man ju till hagen och slaktar och gör annat. Men vad fan, nu är det bara rackla hela tiden så. Och det är lite jävla skit var det där, just det. Och i sommar var de så jävla bra ihop, renarna. Om det har att de är läst på varann och gör eller vad fan det. De är inte på hedarna vart de brukar vara, vart det är lättast att hitta dem. Utan de är sur. Som i gallringsskogar och 30-40 åriga surgranskogar. Alltså sånt är jävla sur som man aldrig letar renarna i. Sånt har de varit. Men det är därför vi inte hittar dem, för vi vet inte var vi ska leta. Så de är i sådana ställen vart de aldrig förr brukar vara. Skulle vi inte haft pejlar i år, så skulle vi inte ha hittat en enda ren. Det ska ju räcka ett helt år, pengarna från det man slaktar på hösten. Så. Sen är det bara utgifter resten av det. Renantalet minskar och ändå slaktar man inte. Och så försöker man köpa till renar så att det ska bli hålla samman, men det hjälper ändå inte. Och så kan man inte ut någon slakt, och så får man fodra de renar man har. Det är som, det är en ond cirkel hela tiden. Sen äter rovdjuren upp det man har tänkt slakt. Alltså. Det är jag vet hur man ska lägga upp taktiken. Man bara slå ihjäl allting och sluta med skiten. Thank you.
skogen som vi har i Sverige, den växer mer än någonsin. En fantastisk tillväxt i skogen. Och det sker genom att vi bedriver ett ansvarsfullt skogsbruk. Det vi hela tiden har att balansera miljöhänsyn och produktionsintresse. Det är ingen lätt balansgång att gå. Det blir av och till ett och annat övertramp. Men på stora hela så är vi på väg att hitta den där balansen. Men också då sagt, skogen växer mer än någonsin. Och särskilt här i Norrbotten så är det ju så att vi har väldigt stora volymer skog som är på väg in i det vi kallar för slutavverkningsmogen ålder. Alltså när skogen blir 80 år äldre så får vi avverka den, det är lagreglerat. Och det där är nu, som vi ser, stora grupper skog, stora arealer skog som är på väg in i den åldern. Så att råvaran skog, nu betraktar man som så, det är en succéhistoria. Att röra sig i skog och mark, att vistas i skog och mark, tar vi som fullständigt naturligt. Det är en del av vår identitet, och vår uppväxt och vår frihet. Så miljöhänsyn är en förutsättning för kommersiell framgång. Vi har inga andra planer på Sveaskogen att fortsätta med den här typen av skogsbruk vi nu bedriver. Men... en helt annan sorts fråga. Jag är renskötare och Sveaskog, 50% av marken som jag bedriver renskötsel på ägs av Sveaskog. Och alla gamla skogar huggs innan de är kring 80, 90, 100 år gamla. Och hänglaven kommer inte ordentligt på skogen för den är 100 år. Är det Sveaskog som vad ska vi göra, vi som, jag och min familj och alla andra familjer som, vad ska vi säga till våra barn, är det lönt att fortsätta med renskötsel eller lika slå igen handskarna? Vi ägnar oss väldigt mycket åt samråd med samerna omkring vårt skogsbruk så att vi inte ska komma i den typen av konflikter. Sen är det inte alltid så att man blir överens, men vi finns där och vi försöker föra dialogen och försöker med ömsesidig respekt. Ett sånt här år när det är dåligt markbete som det har varit den gångna vintern, då kostar det mig flera tusen om dagen som egentligen Sveaskog ska betala, för det är de som hugger bort eller hänglaven vart renarna ska beta nu. Det får jag lägga ut från egen börs nu istället. Bara just på det lilla området vart vi har renar så försvinner ju, alltså det är hundratals, tusentals hektar skog, äldre skog som försvinner varje år. De har ju flera maskinlag som ska gå runt och hugga året om. Och värst är ju när de hugger på sommaren, för då blir det sådana körskador för oss som påverkar marklaven också. Först hugger de bort hänglaven. Och sen när de ska ha fram virket och köra och hämta virke så trampar de sönder även marklaven, stora delar av marklaven. Ska de mata 1000 renar idag så kostar det i alla fall 5-6 tusen om dagen varje dag hela vintern om vi ska mata. Alla vill åt den mark vi använder och försöker ge intrång på olika sätt. Och de menar att varje intrång är så litet, men lägger man ihop det stora hela så blir det blir helt annorlunda. Så det är ju sådana enorma marker som är förstörd gentemot förra generationen som höll på med renskötsel. Det är inte så lätt alltid. Man blir ibland ganska deprimerad. Rovdjuren, och vi bestämmer inte själv över någonting. Utan vi ska finna sig vad politikerna tycker och tänker. De sitter i Stockholm, så det är ju lite halvirriterande. När ni ska ha dem där och ni får ersättning. Vad hjälper ersättning om jag inte har några renar kvar? Då får jag ingen ersättning. Blöt och kallt. Jag var som en jävla helt genom blöt och frus. Jag fick ställa mig i duschen med kläderna på för att få med skorna. Jag tappade känseln i fötterna. Angående bidrag så får vi inga bidrag.
Det enda som jag får i dagens läge, det är en rovdjursersättning som är, motsvarar kanske en femtiondel av mina förluster. Så jag tänkte skänka den där min rovdjursbidrag det jag får till välgörenhet, för den är så skrattretande löjlig, så det kan jag skänka bort. Det är inga pengar för mig. Och i övrigt så får jag slaktstöd på varje ren jag slaktar. Får jag 6 eller 7 kronor, vad fan det är, per kilo. Och det är ju inga pengar heller, det är för att jag ska slakta. Men jag har ingen möjlighet att slakta några renar i princip efter att rovdjuren äter upp dem. Alltså ur hälsosynpunkt. Och ingen ström i telefonen och såna här grejer. Så att det är ju, alltså då är det ju. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå. Men det sa jag ju i början också. Det blir värre när det kallar. Han har ju bara börjat vara på uppsök av vårdcentralen eller 2 gånger eller någonting. 3 gånger kanske det är. 2 gånger har jag varit sjuk och 3 gånger. Eller en gång han ju, då var ju när han klippte sig, det var ju våras, det var början av säsongen. Då hade han ju lite, då hade han ju extrem oflyt. Barmarkstiden är ju faktiskt inte så farlig, jag menar då kan du sova under bar himmel och det är liksom, men det har regnat otroligt mycket i sommar, det är ju så himla kul har du ju ändå inte varit med. Men det är ju också lite med planeringen. Om man planerar lite bättre kan man ju, men han har ju inte plan, planerar ju sällan och aldrig. Han är mer den som hittar på. Och ibland är det jättebra grejer och ibland är det lite dåligare grejer. Oftast grejer som han vet att jag inte gillar, de gör han ju utan att jag vet om det. För att han vet att han, alltså det blir ju ganska mycket låtigt. Jag är ju ganska temperamentsfull då. Så det är klart, chansar man aldrig så kan man ju aldrig veta heller hur det var. Men då är ju Henrik alltid så där att han lyckas ju alltid lösa en situation, om än det har gått åt helvete. Så då lyckas han ändå få ett jobb eller någonting så att han får in, så det täcker. Alltså vi har ju aldrig hamnat så att vi har liksom, att det har blivit så pass dåligt så du kanske går i konkurs eller något. Det blir bättre varje år för år också, man ser ju att det går. Förut har det varit helt omöjligt att styra då. Och sen, men efter med åren så går det och mer, du har mera, du får mer, alltså, så du kan kontrollera på ett annat sätt. En kvinnas list övergår mannens förstånd, det är inte så det heter. Och sen underlättar det ju om han inte är hemma också, som i år. Men det är lätt med skogsmaskiner man får virket nära i alla fall. Men det är när man inte kan med hydrauliken, det är så jävla många spakar. Eller 7 spakar tror jag. Det måste ju vara det. Det är jag som ska köra den, när inte du. Kör du? Jag är mer van, ja. Så tar jag. Vad är kassa? Jag har då kopiat den på morgon. Har du inte varit rädd om hundarna när du har haft någon thailändare hos dig? De äter ju hundar. Ja, men vet du, de är faktiskt... De är ju väldigt... Jag tror inte de rör oss thailändare. Nej, de är ju... Nu har det värre vid polacken. Ja, jag fick ju... De har ju varit stulig där på morgonen och ringde. Jävlar vad det var stulig vid kojorna. Jävla och så har de varit tjuvfiska. Ja, tjuvfiska.
De har ut nyckeln i bomben. Och så har de varit och krypt i containerna på Konsum. Ja, utav vi containerna i Konsum i Övikarget. Och de har varit och krypt där och hittat sig någon mat. Mm. Du har varit i Övikarget. Nej, jävla fy fan, no, I know exactly. Kurva. Efter i planeringen eftersom att virket har fått köpa från Rolf Såg istället för jag ska ha rätt att få virke från Svea skog till anläggningar eller samebyn har rätt att få, jag har rätt att få till kåter och sånt, och det är där det har havererat. Svea skog har inte, det har skickat in ansökningar för flera månader sedan och de har inte handlagts än och det går inte på tag i de ansvariga. Jag måste ha en torrkåta och annars så man dräper sig, jag är för slarvig för att förr var det hela familjer. Och då hade det funkat när någon har eldat, men för mig så går det inte. Alltså det, jag dör ju om jag ska, tills jag nu får isolerat. Jag håller på att bygga det nu så det var det någon veckas lite lugnare boendekåta för på grund av väder. Alltså när man blir torr så det går inte. Alltså man, du blir sjuk och dör till slut. Alltså det går inte. Så det var väl inte som planerat, men det kan ju inte hjälpas, alltså man kan ju inte vara för att man är vek. Samma ska man skicka en faktura på timmarna man har lagt ner på att sätta ihop det, för att det är ju inte meningen att vi ska gå och repa efter dem där de kör sönder. Jag menar, har vi lovat dem att öppna ett hål så ska de ju köra igenom det hålet, de ska ju inte plöja igenom hur mycket som helst. Nej, man kan ju inte missa ett stängsel. Nej. Ja, helst på barmark, det är i sommar när man kört det. Det är ju inte att det var översnöat att de kan säga att det var. Ja, det är ju, vi säger ju åt chauffören och de ska ju vara utbildade, men alla gör vi ju misstag. Ja, alla gör vi ju misstag, det är ju sant. Men det händer år efter år så är det samma misstag. Ja, vi har markbereder i kullerstensåsar och det är allt möjligt. Vi har ju hållit på att påpeka åt dem, men det som hjälper ingenting. Och sen ibland har de huggit i redan någon samråd. Ja. Ja, det är också. Då är det hugget det som är samråd. Det vi har samråd om. På en gång av världen kan vi styra lite och säga att det är där man ska vara på vintertid. Och det. Men all gallring sker på hedländer på sommartid. Ja, men gallringen behöver de inte samråd om henne. Och på vissa ställen vi neka. Sluta verkning. Där de gallrar istället och gallrar så hårt så är det 16 meter mellan träna eller vad fan det är. Det är då nekat på ett samråd och då blir det ofta så att ja, men det kommer upp för nytt samråd efter 3 år. Mm. Och så kommer det upp efter 3 år och så nekas det på grund av anläggningen och så vidare. Då går det kanske 3 år till. Då är det ute på försäljning. Då säljer Svea skog ut till privata. Ja. Och när det är privat har vi ingenting. En privat kan man inte säga. Om du har köpt 4 miljoner ett hemma kan man ju säga nej, du får inte hugga en pinne. Mm. Nu har det blivit ett stort problem med alla jävla rådjursutfodringar också här på området vårat. Att renar kommer att äta renfoder. Men tacka fan för det. De matar de jävla rådjuren med renfoder. Det
det är ett problemområde närmast järnvägen. Har vi en bondgård som är precis mot järnvägen, så det blir ett jäkla ståhej om renarna kommer dit för tidigt. Så vi försöker ta in dem och så kör vi dem förbi bondgården där. Så de, över järnvägen så blir det lite lugnare för oss. Det är ju den här tiden nu alla börjar ta in renar också. Små hopar dem i kanten och så får man få på skillningar varje dag. Och hämta någon ren här och där. Där. Ja, ja. Ja. Men jag får dit, ja. Hej. Ja, hej. De vet att vi försöker lura dem in i hagen. Ett jävla skit när man måste utfodra en hag. Där kommer de nu. Jag får dem en tid. Nu kommer. För här är ju inte mycket som har kommit över här. Men jag far och går den här kanten tar jag då. Henrik här. Kommer du? Jag tar fram det. Jag har inte hört det. Jag har inte hört det.
Magnus Vaja! Ja! Henrik Vaja! Ja! Kommer den där? Min Vaja! Ja! Victoria Vaja! Ja! Ska vaccinera! Ska du vaccin på din? Sävel Vaja! Ja! Henrik Vaja! Till moderna hjälpmedel, så som rentransporter vi flyttar renjorden. Jag kan inte flytta den till fots som de gjorde förr på grund av, till exempel har vi en järnväg som passerar mellan våra höst- och vinterland. Och vi har en E4-stängsel som passerar våra vinterland som spärrar av länderna. Och mellan dem så kommer jag måste använda rentransport, för annars är inga rena kvar, då blir alla kört ihjäl. Runt 35 minusgrader. Minus 39,8 grader. På norrtåget mellan Kiruna och Luleå idag så är det bussersättning som gäller på de tre närmsta avgångarna. 5 timmar och 40 minuter försenat. Påfarten till E4 vid Råne Norra, där är det just nu renar som uppehåller sig på fel sida om viltstängslet. Igår var första överkörningen vi hade, men alltså det är ju nu i 2 månader kommer vi få vara varje natt i princip här och vakta E4. För att det kommer in renar vid de här vägövergångarna och skoterlederna. Och bara för att det är viltstängslet tror folk att det inte finns några djur. Men det är bara att det förhindrar djuren att komma in, men det förhindrar också dem att komma ut om de lika kommer in. Järnvägen, det händer inte så mycket, det är bara smack och sen är det
då är ju renarna som är... Här är det, kör de ju med livet som insats och vi är, och hämtar ut renarna med livet som insats. Alltså fast vi har polisen och blå ljus vissa nätter så är det ju ändå katastrof. Ibland har vi fört döda renar så det sitter korpar och sånt och hackar, men då tar ju folk illa upp. Men det är ju det enda som renen... Alltså då kommer den inte in på vägbanan. Om man är en... För det är så mycket rävar och fåglar och sånt som sitter och pickar där. Så det är lite... E4 är inte så kul att ha på betesområdet. Det är en eländig väg, alltså den är... Så fort det kommer in en ren och stoppar in nosen så smäller det i princip. När jag var liten grabb så inte fanns det några E4 stängsel som renarna skulle passera, utan vi får ju bara ner med dem. Då flyttade vi och satte två vakter, det var ju trafiken 100 gånger mindre också. Och det är bara 25 år sedan. När jag var lill pojke. Då hamnade jag med någon gubbe och stod vakt när vi skulle passera med renjorden över E4. Och var det så många bilar som man kom när man stoppar dem och då stannar ju bilarna också, de hade ju förstånd för. Men nu är det svunna tider, nu har vi två stängsel när vi ska ner. Och vi ska ut på öarna. Först järnvägen och så E4. Det är ju i princip, du måste köra med bil både upp och ner. Just nu så har vi jättemycket problem på järnvägen. Enligt sms'en som har kommit, den 70-80 renar som har kört för oss. Det är jättedåliga stängsel. Det är översnöat och det är skotergrindar som är skoterleder med skotergrinderna öppet. Det är gånggrindar öppet. Det är jäkligt dåligt skick på stängslen nu. Så vi har enorma problem just nu. Sen bönderna slutar vara bönder, eller på att säga, att det blir mer det med stadsbor och det. Sen dess har problemen kommit. När folk levde i byarna och det, då var det inte samma stress. Då får de bodde hos någon och så får de till nästa bodde och vara. Nu, folk håller ju inte sig en ren idag. De ringer ju, eller vissa folk håller sig rena, men många som bor i kanske Luleå eller Umeå eller Stockholm. Och så kommer de upp och tycker att det är fan renarna och skiter på min gårdsplan. Förr när de bodde där så var det inte samma sak, för då kände de ju lapparna och visste vilka det var. Nu ringer de polisen istället för det, och polisen ringer till oss. Det var i Töre rena på vägen. Nej, det är Töre i Jämtö. Ja. Men hör med Mange och så fixar ni om han är före. En hund kom åt en ren här igår. Förrgår kanske. Det är någon hund som river någon ren här nere varje år. Det är att de tänker nog inte på att det är renar här nere på vintrarna. De är inte lika van som uppåt. Och hundarna är inte lika van renar heller. Så det är det som är. Thank you.
vi får städa upp efter vinterns och vårens bravad. Man har ju lärt sig att renskötseln, den är inte så långt ifrån den var för hundratals år sedan. Alltså den är, vi ligger inte så långt ifrån, det är bara att det är lite motoriserat. Efter att på sommaren och hösten så är det lätt att leva traditionellt. På vintern så blir det svårare att leva traditionellt eftersom att man kommer närmare det svenska samhället när man kommer ner på vinterbetena. Man blir tvingad, det ringer någon. Ja, du måste komma hem till det rena på min gårdsplan. Då sabbar det inte, kan jag gå och strosa då? Då måste jag föra dit och fixa det, för annars så har länsstyrelsen på mig eller någon annan och jag får ovänner och jag sabbar för nästkommande generationer på det området. Sommar styr du ditt eget liv, sommar av året. Allt är mycket enklare, du har ingenting som att tänka på, utan du lever bara som och njuter på sommaren och hösten. På vintern så är det bara en jävla pina allting. Du är nära folk, du är nära vägar, du är nära allting. Sen bilen är uppfunnen när vi inte haft en ren på körning på sommar och våren typ. På vintern så har du var och varannan dag oroar tåg eller bilar eller något annat. Det är skoterspår kors och tvärs genom vinterländerna. Förr hade de ett skidspår runt hela renjorden vart de betade. Och renar kan ju inte fara ut något annat spår om det var mycket snö. Idag så går det 48 skoterleder genom vart du har renarna, plus att det är skoterspår däremellan överallt. Så i princip så har du svårt att hålla en renjord på hur du vill hålla den egentligen. Bara utan skoter på E10, det är jävligt svårt. Det gör man ju fuska lite med. Intervallvåra blir mer moderniserat och mer stressigt. Då ringer kanske någon och säger, ja men det är en ren här, att du måste hämta den. Ja, då får man hämta den renen, så måste man tillbaka. Och så ringer någon nästa dag igen. Då tappar man ju som, ja men vad fan, nu måste jag igen och göra det. Och sen ringer de tredje dagen, ja, men då känns det som, vad fan håller man på med? Det är ju surt, man har viljan, men det är omöjligt att göra saker. Så kommer det. Under hela vintern, på sommaren har du inte samma grej, då är du i din lilla bubbla där och är borta och det är ingen som ringer och stör dig, du har ingenting som hindrar dig vad du vill göra. Då har du bestämda grejer, kanske att den 23 ska du göra det, eller det är någon endaste grej, någon möte eller något som finns inbokat, men du har som inga grejer. Men när du kommer ner på vinterbetarna så blir det som din plan blir ändrad från minut till minut. Ja, alltså det kan ju säga som kommer från en helt annan, alltså jag har ju sett allt annat och vet hur det funkar och vet hur enkelt det är allt annat. Det är så himla enkelt att ha ett vanligt jobb och man har den här vanliga rutinen och allt det här. Och då är det det att då väljer du bort det här för att leva ett liv med och där du alltid ska måste bråka mot saker och ting och du ska få fram din. Alltså för att du ska få leva det här, alltså det är inget lätt liv, verkligen inte. Alltså de som då är intresserade och verkligen alltså kämpar för det här, alltså de, man ska ju inte vara avundsjuk, säger jag bara, för att det är ju då ingenting, alltså det är ju inte, det hade varit mycket enklare att ha alltså det här vanliga svenssonlivet. Man trivs och uppväxt med det, det är ju det som är drivande. Det finns ingen som ger upp frivilligt som att börja med renskötsel. Utan det är ekonomiska eller kärleksproblem eller någonting som gör att de måste sluta. Men det är ytterst få. Det är mycket mer skilsmässor än vad det är att någon slutar. Det är som ett gift att alla som börjar, de fortsätter hela sitt liv till de slår igen ögonen för gott. Det är som en livstid. Och en gång är fast i det så är det fast för evigt.